turnéliv.se. Idag så ska vi ta er med på en liten härlig resa. Vi arvingarna har nämligen tagit oss upp till Högfjällshotellet. Jajamensan. Och vad ska vi göra då? Jo, vi ska spela afterski. Igår var det dans. Nu är det 3 dagar afterski. Och så ska vi självklart bege oss ut i backen och åka lite skidor eller bräda. Precis. Gött! Häng med!